grattis. Vad betyder det här för dig? Det är såklart väldigt smickrande och roligt. Jag jobbar för 5 stora kemiföretag för en gemensam hållbarhetsvision, vilket gör det här projektet väldigt unikt. Och det är ett kvitto på att vi gör någonting bra och att andra tycker att vi gör någonting bra också. Vad kommer hända framöver? Jag vet ju att det kommer påverka min framtid på så sätt att jag kommer få en projektledarutbildning från Covey Academy. Och den ser jag verkligen fram emot jättemycket och se vad den kan ta mig och mina ledarskapsförmågor. Sen får vi se vad som händer. Shit, vad kul. Stort lycka till.